hey. Ska bara försöka kombinera en tvätt. Så. Den lilla katten, kom. Jag har väldigt pratig katt bakom mig. Precis från tåget, rulla in direkt i stolen. Head to the Wildspar Waste immediately. Ja, ja, ja. Snart. Pumpa Poogie! Hej! Gud! Det är precis skulle säga var att mitt... Alltså mitt huvudmål är att hitta lite sturdy bones så jag kan crafta pumpa armor till mig själv. Absolut unit. Jag måste positionera mig säkert. Jag skickar en GSM. Okej, nu kan du gå. Jo. Jag måste visa hur. Gud vad snabbt jag var. Backen har pumpat. Jag ska se. Wow. Kolla, kolla. Det här är fan peak fashion souls. Men tyvärr måste jag ha 5 sturdy bone. Och det hittar man i en senare zon. Men taco! Kom! Jag vet inte om ni hör det, men han snackar, tror mig. We have an emergency. Jag ser väldigt chill och glad ut, men... Hur mår ni allihopa? Har ni också fått höst... Just deppade, nu har ni... Överlever ni mörkret? Men det gör väl ändå... Den så kallade... Inlöst. Alltså jag får panna på hela mörkret. Det är inte okej.
man går på lunch, kommer tillbaka, sen så bara... Åh nej, men nu är det natt. Åh, vad förpackelse. Alltså matlagning är fan det bästa i alla spel. Här... Breath of the Wild... Något annat spel. Kan man laga mat? Vad har man till Skyrim? Fuck it. Det är man säkert. Alltså hittills har min dag bara varit jobb och att streama i 6,5 minuter. Let's look for the scholar. He must have some kind of trail. Det börjar arta sig. Men tack och hjärta. Kom! Vännen! Hej! Lilla taco. Jag kan gå med på kola kväm, men nötter kan jag inte... Kan jag bokstavligen inte... Kom igen på. Mm, sten. Gud, hur... Wee! Vad är du? Jag hoppas att ni alla kan slappna av här när jag bara fucking mördar någon liten hjort. Känns lite okarakteristiskt nu. Nähä, jag är max upprörd. Okay. Om det är något det här spelet är så är det fan Animal Cruelty Simulator. Man bara, åh, en stor cool dinosaurie, den ska jag hugga huvudet av. Ah! Plingar det på dun. Ah, det var ingen pizza, det var en mall. Det är ännu bättre. Ja, för att de har gjort den ovanligt chill. Alla typ faktiska monster, de bara... ballar ju ut totalt. Ja! Powder level 2, vad fan kom det ifrån? Alltså det här var ju... Hallå? Den här kommer vi skita i.
Alla... Oh, gud, han bara... Nått någon sorts maximal zen. Huh? Wait, what's that there? Wait, wait! What's going on with the scout flies? Det ser verkligen ut som dödskalle. Ja, nu blir det riktigt lite halv-creepy musik för det här. En bok! Okej, för nördar. Kom igen, sturdy bones! Eller bara... Oop. Pablo? Ja, du kan ju gå och... Kylla där för att göra... Barrels... Hata dig. Nu kan jag bara slänga på böcker överallt. Känns. Jag tror att det är konstigt med de här tankarna. Ja gud, låt mig ha fiskspel nu. Den musiken är så obehaglig. Is that the scholar? What's that he's sitting next to? It looks like a Baroth? Plebs som jag kan inte förstå. Så det är djupa veckor. God, don't let him find me! Gud, don't let him find me! Jesus Christ. I saw it! Igelkotten. No, the Gyratodus. That didn't kill the Baroth. It was Det är inte så djupt. Gud. Jesus Christ. New target. New target. Hunt that Gyratodus. Oh, no. Oh, no.
kan ju komma tillbaka. Det är en jävel osva. Det här är inte ens det största svärdet som finns. Jag kommer tillbaka igen. Ska bara testa den här och... Kläpps lite. Gud, kom tillbaka. Ja, han är inte här uppe. Varför ska man inte vara odöd när man försöker... Jesus. Slurpy slurp. Jag hundrade. Jesus. Har ni sett Shin Godzilla? Det är så mycket som det är. Tunneln under gräsmattan, det här är ju fan...
tillbaka till Barrett. Gulla, Jesus. Hänger mig igen, huh? Thank you.
Ooh, they're poking the swords. Hoppas jag glömmer den första. Attacking the part it's latched onto deals blunt damage. Men de gör som när det är liksom typ kort, när de har blivit skadade så går de till sitt bo och typ sover. Bara, chilla lite. Mm, skål! Jag vet inte, den ligger här och mögnar. Sorry dude. Jag tycker att det var ganska kul. Jag tycker att det var Barrath på ögon. Jag vet inte om jag skulle kunna använda Defenseless. Den hade ganska... ganska många vassa bitar. Sturdy bone.
Gather around, everyone. We're ready to begin. Thanks to you, we've made great strides towards understanding the tracks that have turned up across the continent. Our researchers have done some projections, and now we know where Zora Magdaros will go next. It's heading for the Great Ravine. The Great Ravine? The huge valley out past the Wildspire? Correct. So I have a proposition for all of you. I say we try and capture Zora once it gets there. Have you gone mad? Capture it? Hear me out. The ravine is the perfect terrain for staging such an event. We're not going to get a better chance than this. If we don't take this opportunity, it could be a decade before the next opportunity presents itself. Is it even possible? If I said it wasn't, would that stop you? Let's give it a go! With the fifth supporting us, our chances are as good as ever! Then it's settled. Before we send the hunters out for the capture, we need to secure Astera. An Anjanath has been active in the area. Not the kind of monster you toy around with. You're right. Hunters, you have your next assignment. Take care of that Anjanath. But be careful. The Anjanath is a fearsome monster. One slip up, and you're done. Commander, if I may, I think I have a great idea. Even father. Hunter, I could use your help. Drop by later, if you will. Another thing. That troubling report we received. Think you could. Right. I found it there. Good then. Let's get this show on the road. We have an Elder Dragon to capture. Jesus. Everyone dismissed. We should probably listen to what the Chief Botanist has to say before we do anything else. Okay. Alltså, kockgänget är fan det bästa som finns. Bild på min gris. Så. Byxorna. Kan du snacka med blomstret först? Shabba. Wow. Kul. Nice.
Oh, cool. Our next assignment is to hunt a Tobi Kadachi. We should be able to find it in the ancient forest. Tobi Kadachi, Vietnam. Nå skal vi se, har jeg valgt å gjøre noe om Eva? Ska vi se om vi kan smida något kul. Men vilken är Tobi Kadachi? Jag vet inte om jag har sett den. Alltså jag kommer ju få se den snart om inte något. Det låter bekant. Skrocka på. Vad ser hon? Nej. Hon är inte roligt. Wow, vantar. Aqua sack. Muck resistance. Damn. Det ser inte coolt ut. Du har mina goggles med honom. Men jag fastnar vad det ligger där hela tiden. Oh yeah! Toys, tools, whatever. Okej, men vad finns det för quest? Så jag tänkte bara köra någon liten kanske. Det var lite stört. Jag krockar med katten.
Ben. Nej. Varför piska bone piles? Nej. Känns inte som rätt håll. Gris! Lalalala. Annars kan jag få research om att jag bara dumpar. Alltså... Vart är jag ens på väg? Nu känner jag igen mig. Nej, men det är lugnt. Jag ska inte bråka mer. Men den där. Kom tillbaka. Jesus.
Well, jag bara svepte igenom 30 sådana här. Ben. Vad fan det är? Well. Sorry. Ja, men det är typ som att lägga om. Fast riktigt jävla taskig. Oh jeez. Kom tillbaka. Ödlös kväll. Jag är glad att jag uppgraderade svärdet, men jag märker ändå stor skillnad vad gäller både hållbarhet och skada. Jag har precis jättedödat en stor av er. Jag kanske ska ta det. Ben. Kom igen, fina ben. Det är nog möjligt att få sturdy bone innan jag har. Alltså det låter så grovt. A break great jogger's head. Och bara, sorry.
Allihopa vill jag ha. Nu kan jag gå och leverera lite forskning. Nej, jag vill hem. Ah, nu kommer jag tillbaka till... Jag hade för mig att någon grind man skulle gå till eller någonting. Men det var det inte. Nu ska vi se. Nu ska jag lämna in lite... Hello. ...drag. Vad fan är du? Fyra svampar. Yes. Bone pearls, bone pearls. Nu måste jag... Kanske måste gå till en fysisk... Item box! Ganska mycket här, jag kan bara langa in i lådan. Så att jag faktiskt kan typ plocka saker ut och gå. Där hade jag ju varit snön. Det hade ju varit... ...en bra att komma ihåg. Jag vet inte, kommer åt den där helt enkelt.
Så. Hörrni, nu tänkte jag lägga ner för ikväll. Jag har streamat ganska pricken timme. Det blir bara en kort liten tisdagsstream så här efter jobbet. Nu ska jag äta potatis och sås. Ja, nästa gång ska jag försöka streama längre. Jesus Christ, det här spelet. Men vi dödade Shin Godzilla i alla fall, så ett steg närmare pumpa väktaren. Så, ha en trevlig kväll hörni, tack för att ni kollade.